Hallå! Hej! Välkommen till en ny gravidvideo. Jag går in i vecka 35 imorgon. Så jag tänkte att det var dags att kanske börja uppdatera lite mer om den här graviditeten. Ja. Liksom, never too late. Just nu så sitter vi utanför babyproffsen. Mm-hmm. För att det finns ju en hel del såna här gratisboxar, babystartboxar och sånt. Och för någon vecka sedan så hämtade vi ut Lloyds och Libros. Och de tänkte jag att ni kan få kolla på hur det ser ut när vi öppnar dem när vi är på väg härifrån. Men först och främst ska vi gå in på babyproffsen och hämta upp deras box. Free stuff! Free stuff! Free stuff! Yay! Väldigt trevligt. Det är så dyrt att skaffa barn så att det är... Ja. Free stuff tar man ju gladeligen emot. Såklart! Så nu går vi in! What are those? Look at it. Ofta finns bäst före datum på en babybox. Magcheck. Åh, det kanske är någonting man kan äta. Ja, men kanske. Dricka upp. Eller det kanske finns typ fel. Jag vet inte vad det finns för bäst före datum på babygrejer. Det är säkert typ plast i nattflaskor och sånt. Ja, kanske. Då åker vi hem då. Vad gör man här? Är det port 73 heter detta? Ja. Vad finns här? Jag tänker att medans vi åker hem igen så får ni kolla på hur det såg ut när vi öppnade baby. Vad bra att jag börjar filma när vi åker från baby. Så får ni kolla på hur det såg ut när vi öppnade babyboxarna från de andra ställena. Och Libro. Libro. Så öppnar vi babyproffsen så fort vi kommer hem. Ja. Hej och välkommen till ett väldigt starkt ljus. Tycker du? Ja, lite. Nej. Vad har vi hämtat? Ja, men vi har precis hämtat Libro-boxen och babyboxen från Lloyds apotek. Ja. Och vi har inte tjuvkollat vad det är i dem. Så vi tänkte att vi lika gärna kan öppna dem framför kameran istället för att bara öppna dem. Jag börjar. Vem är den? Vi börjar med Lloyd. Ja. Oh. Lorre. Lorre, tre tandborre. Trevligt. Vad är det här? Här har vi gravid och ammande, vegansk, femineral. Där ser jag på sidan så är det lättupptagligt järntillskott vid låga järndepå. Det är sånt som du har fått tabletter för. Ett jag tabletter för? Ja. Ja! En nappflaska. En badanka. En Trygg-Hansa badanka. Mm. Det är bra, så om barnet då hamnar under vattnet i badbaljan, yeah, du kan bara ta tag i den här så flyter den. Det är precis så den funkar. Ja. Här har du med. Oj! Hudsalva. Hudsalva. Är det försvaret? Ja, nej, det är Lloyds. Det är Lloyds hudsalva. Ja. Trosskydd. Very well needed when pregnant. Kan du behöva alla. Och efter. Här är... lite kärlek från första beröring står det här. Oj, här är nog lite... Om man ska vara hemma så får man 2 månader fri via Play. Man får en liten gåva från Pampers. Ett gratis Pampers Premium Protection storlek 1. Yes. Baby World får du 500 kronor rabatt om du köper på barnvagn. 5 kronor rabatt på Always. Undrar om det här är bättre uppdaterat för covid-tider än den jag fick från någon annan sa föräldrar. Det reagerade du på i den, att allting var tips som du inte kan nyttja, så att det kändes bara, det blev motsatt effekt. Det blev bara, jag blev bara arg, ledsen av att läsa den. Passa på att träffa folk, kom ut, ja, gå med i mammagrupper. Gör det här. Bara, ja. Vi får inte lov för fan. Och involvera din partner. Övertala honom att följa med på besöken. Sätt på parkeringen och kolla mobilen. Exakt. Fuck you guys. Ja. Men, Lloyds. Det här var ju jättebra grejer. Ja. Very nice. Lite besviken på Trygg-Hansa faktiskt. Vi fick ett erbjudande om att teckna försäkring. Ja. Och så fick vi en badanka. Ja. Jag tyckte att de hade kunnat skicka mig en, i alla fall en sån här ring. Faktiskt. Ja. Ja. Men den här blev jag riktigt glad över. Ja, kul. Kul. Sen hämtade du en box till. Ja.
Och den hämtades? På Ica Maxi. Ica Maxi. Libro. Det står Libro på väskan. Mm. Till och med en liten väska. Ja. De har ju också haft en box tidigare men precis gått över till väska för att klimat... Smart. Mm, jättemycket bättre för miljön att göra en hel väska i en box. Nej, men den är ju återanvändningsbar liksom. Mm, en boxen okay. Slänger man ju bara. Ja, för den här väskan kommer vi använda mycket. Nursing pads. Bra, så att man läcker mjölk. Ska du ha dem på turna? Ja. Kanon. Bindor. Bindor. Ska du ha den på Fifi? Japp. Yep. Bara saker till dig här. Wet wipes, är det någonting till dig? Ja, där kan man torka barnen i röven med. Ja, eller så själv i röven med. De har varit till mig. Ja. Intim tvätt. Just det, från de danska libräset. Ja. Intim tvätt, jaha. Är det till barnet då? Eller är det till, är det till mig? Till dig. Ja. Tvätta könet. Mm. Oj, jag har en bild på en kvinna som har en spegel med sitt kön. Från sitt kön. Men jag har vinklar. Ett trosskydd. Wow. Sen har vi baby oil, baby wash. Ja. Väldigt bra. Bästa ungen alltså. Den här har jag hört så mycket om. Mm-hmm. Det är den fulaste leksaken som existerar. Mm. Men tydligen så älskar barnen. Är det bara för att den har så stort ansikte eller? Det är väldigt... Den låter ju också. Aha. Men det är liksom ett väldigt stort ansikte för... Ja. Ja. Den är tydligen poppis. Ja. Sen... Blöjor. Blöjs. 1 och 2. Var det sådana som vi fick... Ja. Jag såg en kod till där, eller? Från den förra, nej? Nej, det fick vi Pampers. Pampers. Libro. Libro. Hur många är jag? 5 plus 9. Hur stor är en blöja? Små. När de är små är de små. Blöjor. Och sen här... Oj! Massa rabattcheckar. För? Blöjor och sånt här. Ja. Wash och sånt. Kanon. Och sen lite goda råd till den nya familjen. En liten bok. Ja. Kanon. Ja men ja, alltså, jag menar allt det här har vi fått helt gratis. Ja, verkligen. Jätteschysst ju. Det är helt otroligt. Det här är väl ett av gravida kvinnors största intressen. Att luska upp var det finns startboxar och bara... Ja, men det kostar så mycket att skaffa barn så det är väl lika bra att man får lite gratis. Sen fick vi det här från vårt Maxi också. Ah, okej. Okay. Halvpriset på kaffe, halvpriset på valfri tårta, halvpriset på babykläder. Ja, så vi kan fira sen med tårta, kaffe och kläder till ungen. Mm. Nu jävla. Här är en välkomstgåva. Ja. Till en välkomstperson. Ja, precis. Öppna. Öppna! Titta, titta. Det ser kolla! Ut som exakt samma saker som i Lloyds. En likadan badanka. Men titta, en napp också. Oj! Nej men, hallå? Napp. Hallå, hur mycket grejer är det här då? Kolla, en till. En Philips. Det där är en Philips-flaska och en mamflaska. Oj, oj, oj. Nu har vi 3 flaskor. Jävlar i satan. Han blöjer alldeles till sig här. Ja, men faktiskt. Men att vi fick en från Philips också. Philips? Philips. Fick en från Philips också. Nej, vi fick en från Philips. Wow. Sluta mocka mig. Och en till från mam. Vad söta storlekar. Ja men verkligen. Och är så lite de dricker? En napp från Philips. Ah, från Philips? Från Philips. Ja. Gud vad bra. Vilken grej. Bästa i badanken. Nu har vi 2 stycken trygg Hansa-badanker. Ja, men det känns ju tryggt. Trygg Hansa. Det här? Trosskydd. Till bebisen. Nej. Väldigt bra. Kan man sätta i insidan av amnings... Nej. Till sådana långa bröst ni vet. Ja, ett babymagasin. Gör dina egna kryddor. Oj. Baka chokladbollar med barnen, det känns ju ändå lite långt bort. Ja, det är ju i alla fall i sommar liksom. Ja. Vi fick med via Free, ja. Via Play.
Oj, vad mycket. Det är deras produktkatalog också. Spännande. Det blir plan. Ja. Värdecheck, 10% rabatt på babyproffsen. Trevligt. 5 kronor rabatt, vi köper ett valfritt trosskydd från Always. En liten gåva från Pampers. Ett gratis paket Pampers. Gud vad bra. Vi fick ju en sån också på de andra boxarna. Ja, så har vi 2 gratis paket Pampers. Vi får din ultraljusbild att hålla livet ut. Är det som man ska göra en tavla av det? Ja. Kan vi ta en bild på när barnet är ute istället? Bra, då gör vi det. Ultraljusbilder känns ju roligast. Oj, en life lamp. Här kan man alltså göra sin mage och göra typ en lampa av med ultraljudsbilden på. Ja, nu får ni lägga ner. Nej, men alltså ultraljudsbilder är ju roligast innan bebisen här. För sen är ju bebisen här. Precis. Sungenic, den luktfria blöjhinken. Wow. Rabatt. 70 kronor rabatt. Trygg-Hansa, livets försäkring. Kärlek från första beröring. Pampers. Grattis till oss. Tack. Här är information om Pampers blöjor. Kanon. Vilken fin. Och tapetprov. Sagolika väggar från Rebel Walls. Claim your space. För 20% rabatt på hela sortimentet. Kul. Kanon. Jag tycker ändå att det här var jättebra grejer. Alltså napp. 2 flaskor. Och trosskydd. Och så plus ett paket blöjor. Och blöjs. Och blöjs. Och sen så att vi kan sitta och kolla på Viaplay. Ja. Du ser. Det var inte så dumt. Det var inte dumt alls. Nej. Vilken tycker du har varit bäst av de 3 boxarna? Oj. Det känns ju... Jag tror det här är skitbra grejer. Såna här. Ja. Och det är rätt dyra. Vi kollade på någon och kostade över 79 kronor och sånt. Ja. Så det är ju kanon att man får sånt där. Men det känns alltid som att det är som man, känns som att man får mest av det. När man får lite sådana båtsarbetter och blöjor och sånt. Det känns lite mer. Men det är ju mycket med, det här också. Men det som var bra med Libros box var att man fick ju liksom en liten förpackning med pads till tuttarna och liten babyolja. Alltså sådana där saker. Så att det var kanske en större bredd. Men jag tror att rent värdemässigt så är det här värt mer. Mm. Och det här var ju verkligen en positiv överraskning. Men nu har vi ju nappflaskor. En från Philips. Det här ser ut som en riktig bröstvårta. Åtminstone det som en bröstvårta ser ut när man sätter på bröstpumpen och suger ut. Bra. Vi tackar för visat intresse och så hörs vi nästa år när vi gör en babybox. Vi tar den här först.